Det finns 712 000 av dem. De finns överallt och mitt ibland oss. Om man räknar med alla som har en koppling till dem eller till deras ursprungsland är de uppemot 2,4 miljoner. De har funnits här i århundraden och idag är de integrerade i vårt samhälle. Det går nästan inte att urskilja från oss andra. Nästan. I Arkiv F på Radiohuset jobbar två av statens agenter, John Jorma Olderstam och Malin Marika Pettersson. Deras uppdrag att hitta den finska twisten. Okej. Okay. John, vad tror du om detta? Vet inte. Malin och John, släpp allt. Vi har ett nytt UFO. Sisu Radio Levy Seppä. Studiossa Pirjo Rajalakso. Thank you.